Man ska inte vara våldsam. Det är en piketpolis som slog ner en bot. Ja, jag vet. Man ska inte vara så våldsam, nej. Man ska inte köra som jag gör, då går det bara till helvete. Nu körde jag hit i onödan då. Jag är inte så van att köra med tangentbord. Är du van att köra med den här... kontroll, ja. Måste bränna sitter lite. Japp. Jävlar. Dålig skott. Nu ska vi se här, nu ska vi ut här och böja, nej. Se. Ska vi se hur fort jag kommer upp med den här då. Jävlar, jag ligger uppe i 100. 150. Jävlar. Jag kör inte enligt hastigheten här. Jag får se sen när livesändningen när det blir klar hur långt jag kommer upp. Ja, kommer de andra och bara va? Du bara, nej. Jag livestreamar, vad roligt. Ja. Vi får se, har vi någon människor att köra på? Polisen, du liknar ju att köra med människor, ja. Nu går det väl lite över. Men jag vill ha något jobb, jag vill ha människor. Olof 2070, ja, det är en person här som försöker sno en polisbil. Men bergbil. Är det du? Ja, jag måste ha en elbil. Jag ser inte en polis. Ja. Nej, det är inte en polis. Den här liket har kört väldigt länge. Ja. Var det kul att se på livesändning på Facebook? Ja. Minni, de där två tjejerna, de älskar att baka, så jag tänkte på att de kan ju starta ett eget bakprogram. Ja, det är klart. Alltså det här med kryddburkar, jag bara, vad fan gör du kryddburk på bordet där i vardagsrummet? Håller ni på städar ute eller? Ja. På vissa bilar funkar den här på, men vissa funkar inte. Men fan, det är vardagsrummet köket. Ja. Ja, där står inte grejer hur som helst. Ja, men det blir ju det när man håller på mycket med här också. Hon sa ju att det var en som ville ha den när han satt där åt säkert. Du, jag undrar jag undrar vad kotten skulle säga om man skulle se mig leka här. När han är så jävla skön, så jävla med sin server. Ja. Ja, nu måste likbilspolisen åka på uppdrag. Fan, måste jag få så jävla bredslir? Bredslir? Vad fan säger jag åker du? Jag åker på bredslivet. Jag slir. Sorry att jag råkat slå dig. Nej, ska jag toa hans tow truck på den här? Titta, vad med... Jag kör lite bredställ och håller här och bara... Alltså, nej, jag körde en vändning. Jag gjorde en spondvändning faktiskt. Mm. Gjorde jag. Den var jävligt snygg. Den var bra. Så jag köpte James Bond då. Mm. Ey, kör tow truck in till min lilla lastbil här borta. Okej, det där var lite fel. Oj. Ska pröva lite mer. Jag måste fixa webcam på datorn. Okej, hallå, vad är det för böter på jag fixar att så här, parkera mitt i vägen? Ja, det är uppfattat på. Upprepa igen, kom. Vad är det för böter på att parkera en bil mitt i vägen? En miljon. Vi säger... Vi tar väl ungefär 1500 eller någonting. Fast jag ska egentligen... Det där ska jag kolla upp... Men ska jag genom 1500 så länge? En människa! Ja, gör det. Det där var inte en toa. Hallå! Där har vi en sån folksamling. Hej på datorgubbar. Här kommer jag. Jag ska bara... Kör över. Nej, jag är lite grann. Oj, jag fick två flugor i en smäll. Jups. Ligger lite döda människor. Nej, kör fram till min sida. Nå kommer de andra att jaga sig. Sen hoppar du ut. Ja, du, om jag missköter för mycket så är jag väl av med min rank. Nej, jag försöker ta upp den hit. Det vill jag inte bli. Nej. 1920 till samtlig, är det någon som behöver förstärkning? Jag hör sirener, kom. Jag behöver ingen förstärkning, ingen aning.
Det kan vara jag som har köpt på lite folk. Jag tror jag lämnar platsen. Vadå, är de på väg eller? Jag hör sirener, så jag tror jag lämnar platsen. Ja! Den är nog bättre. Ja, nu klippar den. Om ni fick upp någonting med någon som köper på så här folk så kan det ha varit jag som råkar gjort det. Vad fan hände med den? Det är bara datagubbar, så är det lugnt. Den står ju på bilen. Gör den det? Det är bara lite datagubbar jag kör på. Inte för mig heller. För mig gör den det. Jävlar, jag har sirener efter mig här. Inte för mig i alla fall. Inte för mig. Ja, nu gör det. Åh, jävlar. Han gasar på lite, tror jag. Oj, det var en stolpe igen. Det var en stolpe som visar rött och grönt. Ja, nu. Det var inte bra. Nej. Nej, ett rödlys är mer eller mindre. Ska vi ner och kolla på, ska vi göra rassias på bonus? Nej. Ska jag rassias här? Åh, jävlar! Rassias! Det var igår, tror jag det var. Så var det en... Åh, den glider av när som helst. En kriminell kille som frågade om... till mig, polisen, såhär, har du, vad heter det? Jävlar! Droger som jag kan få köpa! Nej! Okay. Hur dum får man fan bli? Dum. Ja, då frågar han vad? Då frågar polisen om han har droger att sälja, okej. Okay. Hade du filkläder eller poliskläder? Jag hade poliskläder på mig också. Lol. Ja. De är ju dumma i huvudet. Ja, du. Det är ju ofta brukar man gå fram till polisen verkligen för att fråga om en sak. Ett tåg. Inte ofta. Nej. Testa på min bil. Ja. Hallå, är det bara för mig inte jag får upp någon information när jag klickar så här på infovehicle? Men det kommer det upp efter ett tag. Information. Ja. Funkar det där? Hoppa ut i polisbilen. Yippee! Jag ska tuta med min likbil! Oj, ursäkta! Förlåt, jag körde på dig, lilla gubben. Den kan inte ens hitta bilen ens. Oj, du har det. Ja, säger there's no vehicles to toy. Eller tow eller vad det är. Oj, vad roligt det ska. Det är björnarna! Polisbjörnar! Oh my god! Ja, vad roligt! Yippie! Tänk att toa en monstertruck. Ja! Jävlar! Nu gav de mig en idé! Det skulle de aldrig ha gjort! Du gav de mig en idé! Tjacka en monstertruck! Nej, ursäkta! jag måste dra nu så BP. Jag ska bara kolla. Den är olaglig att köra också. Ready that. Ah. Nu ska vara kul. Åh, tre tittar på mig. Jävla kul. Nu måste jag ha kul för nu har jag tre som tittar. Nu ska vara roligt. Titta på mig, nu går de med fucking bröder. Jävla ambulanshelvete och kommer mitt i min åsyn. Bruta med det här, tack. Tack. Det ska vara roligt idag, jag var roligt! Ja, när det är någon som åker runt med limmar. Undrar vem där kan vara? 1940 nej. Kanske. Där åkte jag inte, där och kanske där. Ta det lugnt, jag ska bara reparera den här bilen sen så... är jag på banan igen. Okej, nu ska vi se här. Där. 1940, är det du som åker runt med limmar? Ja, det kan jag, det. Jag ska bara reparera. Okej. Ja, och får presidenten här. Hallå, kan du repareras? Ej, ska prova toa limon. Fast. Undrar om det går. Där ja, nu ska vi lämna in den här. Det
Jajamän. Vad för vapen? Vad fan, fel knapp. Nu ska det vara kul, på riktigt allvar. Nu där, nu ska vi gå iväg och köpa, du vet vad jag menar. Då kommer det fan bli utlackade på mig här. Mm. Ja, vad fan, jag har inte fått haft skoj på länge på den här servern. Nej. Vem kör en ambulans? Hur ofta brukar jag köra så här egentligen? Inte ofta. Nej, det är väldigt sällan. Mm. Men hallå, nu har du inte varit inne på ett tag heller. Nej. Och felat så. Nej. Men kan du springa snabbare? Du förlorar tittare också. Du måste springa snabbare. Förlorar jag från 3 till 2. Det var inte bra. Det kan ju också vara på att jag inte har cam, men jag ska fixa cam, ni som tittar. Ta det lugnt. Det kommer, skall. Fort jag får pengar. Igen. Vad var det det då? Monster truck, ja det är skitkul. Kul att köra. Kommer köra bilar. Det var ett jävla skjutande här. Han kan få springa runt och leka president om han vill tills den riktiga presidenten kommer och smackar honom i huvudet. Vem? Och vad snackar du om? Jag sa att en av de där killarna sa att jag är president och sen satt han sig i en limo och åkte iväg. Och då sa jag att ja visst, han kan få leka president tills den riktiga kommer. Hej! Jag kommer in igen. Det är ja, så där händer, det där händer mina lyssna tittare, det där kan hända. Men så fort jag kommer tillbaka, då blir det action. Ja, men det är lika bra för att det såg ut som att det var lite kaos där. Men jag kommer tillbaka igen, mina lyssna tittare i servern igen, då blir det action. Nu vet du grabbarna här. Ja. Ja, men det är bara ett nyår innan de ska bara fixa en grej när jag kommer igen här. Oförberedd serverstart. Ja. För att få uppmärksamheten. Ja. Men på väg in nu igen i alla fall, så nu blir det action. Serven upp i alla fall. Låter bra. Jag är på väg in just nu. Well, I guess what hurt me most of all. You were playing in my heart. Jäkla musik. Stått jävligt snabbt. Den kan vi dumpa. Vi vill inte ha någon konstig jävla musik, inte. Kommer in i bilden här. Vad fan var det jag tänkte på? Jag tänkte på en jävla låt i alla fall. Vad står det loading online för? Loading. Jag måste nog starta om filen. Loading. Han är hård av. Loading. Loading. Hur länge kan man koka? 8 minuter. Ja fan, så måste jag kubba igen här. Jag måste sätta på mig polisklädsel och sen så blir det fit för fight. Då blir det bra det. Ja, det är inga poliskläder på mig. I alltihopa. Nu kom Olof Geben och blivit polis. Gamla Vagos med gamla kriminella har blivit poliser. Mm. Var är det här på väg någonstans? Det där har gått ut. Har det gått ut? Nej. Det har han inte. Har han inte gått ut? Oj. Det är juli nu. Det var ett jävla skjutande vid polisstationen. Sluta skjuta. Sluta skjuta för. Sluta skjuta. Sluta skjuta så vi är glad. Aldrig! Jo då. Aldrig! Vad tar du för liv också? Vad tar du? Du är helt att du får. Du har lugnande spruta tror jag. För alla vapen. Vad då? Jag vet inte. Men jag är inte piketpolis.
Ja, just det, nej det var inget. Vet den? Vad sa du? Jag undrar, är det någon mer vapen jag har tillgång till nu med anställd som polis eller är det samma? Nej, det är samma. Okej, okay, eller har jag tillgång till någon ny direkt också, så här kläder eller samma overall? Ja, du har ju tillgång till poliskläderna som du brukar ha på dig. Och FBI, / civilpolis, svenska civilpoliskläder har ju tillgång till. FBI. Vänta, det står inte FBI /civilpolis. Nu ska vi gå iväg och köpa den där. Nej, men alltså. Grejen. Det står FBI, men när du tar på den då är svenska polis civilkläder. Ja, okej då. Vi ska dansa in i och... Nej, ska vi inte. Inte rätt göra, men... Det är... Presidenten, det är när presidenten kommer till stan. Igen. Jaha! Det får vi allt se. Fan, jag har mycket pengar, ja. Vad är det då? Jag är rik. Jag är en tetegubbe. Vänta, Volvo 990, vad är det där för bil? Volvo V90, men den är som har tillfört idag. Men jag planerar inte spåna in den. De lade till Volvo V90 och Volvo V70. Fast V70 går att spåna in. Racer sa att han skulle... V70 har alltid funnit. Han har alltid funnit, men då var det någon annan som spånade. V90. V40 har jag inte någon aning. Lite crazy. V90 är den nu. Väldigt crazy. Jävla. Oj, nu ska vi se här. Jag tar det lugnt. Vad har vi ljus? Eller ljus? Här, och pam, ja, här har vi den. Ungefär var ni är någonstans. Nu ska vi se vad den kan vara. Vad kan du vara? Vad är du, min lilla vän? Vad är du någonstans? Var är Monster Truck? Boom! Ser inte som att jag tog bort den. Då blir inte jag glad. Vad har vi i monstertrycken? Där, pop. Yeah! Nu ska vi dra härifrån. En bra bit här. Nu ska vi styla den här, tänkte jag. Faktiskt. Springa och håll pennorna. Nu ska vi styla den här bara. Också. Så vi får en fin styla.